Ja, missförstå mig inte här. Ni är säkert jättesnälla allihop. Men förmodligen så har ni ingen erfarenhet av att dela ut brev. Och det är väl ändå någonstans det som allting handlar om. Jag vet att det låter lite konstigt, men du skulle se de anställda när Gustav Svensson pratar. De skiner upp, de är glada. Glada? Just det, det är viktigt. Men det är som Gustav säger, vi krånglar till det mycket. Våra anställda är inte intresserade av nya uniformer. Eller weekendkurser, de vill ha en trevligare vardag. Och det får man genom att byta kaffe. Nej, inte bara det. Gustav har antecknat en del funderingar. Massariner med äppelfyllning. Årlig krocketurnering. Så mycket godis man orkar äta. Jag medger, det här kan låta naivt, men hur mycket la vi ner på vår senaste effektivitetskampanj? 40 miljoner. De garanterar dig. Gustav Svensson skulle kunna göra mycket, mycket mer för de pengarna. Men lita på mig, Folke. Det här är rätt person. Studieresa till OB Erikssons föräldrahem.